Ja, här har vi olyckan som inträffar. Allting är paj. Styret. Snett. Landade på min Desire HD-hållare på armen här. Men... fan. Jag skiter på här. Någonting händer med bromsen också. Shit. Ja, det här är inte bra. Krig om 20 minuter, säger Johan P. Och jag har 3 zoner kvar att ta. Det blir tufft nu. Det är tufft.